Hej kära lyssnare och varmt välkomna till ett nytt avsnitt av vår podcast för att lära sig svenska. Kul att du är med igen. Idag pratar vi om ett ämne som många verkligen gillar. Eller som kanske gör dig lite nervös. Det handlar om drömmar, mål och framtiden. Mer exakt, hur pratar man på svenska om sin framtid? Hur berättar man om sina planer, sina önskningar och sina mål i livet? Och ja, det är verkligen ett spännande ämne. Jag måste vara ärlig och säga att jag hade problem med det förr. Fick jag frågan, vilka är dina mål eller vad vill du göra i framtiden? Blev jag stum. Det här är en mycket typisk situation. Många som lär sig svenska känner sig trygga när de talar om nuet. Men att prata om framtiden är ofta svårare. Ändå dyker ämnet upp hela tiden i vardagen. Absolut. Jag minns ett samtal med en kollega. Vi satt och åt lunch när han plötsligt frågade, vad vill du göra om 5 år? Jag förstod frågan men visste inte hur jag skulle svara. Och vad svarade du? Ärligt talat skrattade jag först och sa, det är en bra fråga. Men inuti tänkte jag, hur formulerar jag det här på svenska? Just sådana stunder känner många som lär sig ett nytt språk igen. När vi pratar om vår framtid talar vi ofta om mycket personliga saker. Drömmar, önskningar eller stora livsmål. Till exempel om karriär, resor eller nya planer. Precis. Kanske säger någon, jag vill gärna arbeta utomlands någon gång. Eller, min dröm är att starta ett eget företag. Eller, jag hoppas att jag i framtiden kan tala flytande svenska. Det låter redan väldigt motiverande. Och just det handlar dagens avsnitt om. Vi vill visa dig hur du kan prata om din framtid. Helt enkelt och steg för steg. Det handlar inte om grammatik utan om riktiga samtal. Så lär du dig att prata om framtiden på svenska. Precis. Vi tittar på viktiga ord, till exempel för drömmar, mål och planer. Sedan talar vi om hur man beskriver sina egna mål. Och självklart lär vi oss enkla meningar för att prata om framtiden. Det låter väldigt hjälpsamt. Innan vi börjar på riktigt har jag 3 små lärregler till er. Jag gillar de här reglerna. De hjälper alltid när man lär sig. Den första regeln är tala långsamt. När du pratar om din framtid behöver du inte vara snabb. Det viktiga är att du talar tydligt och lugnt. Det är ett bra tips. Många tror att de måste prata perfekt direkt. Precis. Men när man lär sig är det bättre att tala långsamt. Vad är den andra regeln? Upprepa viktiga ord. När du hör ett nytt ord, säg det högt flera gånger. Det hjälper verkligen mycket. Och den tredje regeln är använd enkla framtidsmeningar. Du behöver inte göra krångliga meningar. Redan enkla meningar som jag vill förbättra min svenska eller jag planerar en resa är perfekta. Det gör ämnet direkt mycket lättare. Precis. Och kära lyssnare, vi vill också uppmuntra er att vara aktiva. Fundera gärna under podden på era egna mål. Kanske har du en dröm som du idag kan prata om på svenska för första gången. Precis. Då sätter vi igång nu. I nästa del pratar vi om varför människor ofta pratar om sin framtid och sina planer i vardagen. Innan vi pratar om ord och meningar vill jag ställa en enkel fråga. Varför talar människor så ofta om sin framtid? Bra fråga. Jag tror att människor är nyfikna. När man lär känna någon vill man inte bara veta vad personen gör idag utan också vad den vill göra senare. Precis. Samtal om framtiden är mycket vanliga i vardagen. Människor pratar om sin karriär, om resor, om personliga mål eller om saker de vill lära sig. Till exempel ett nytt språk.
Precis. Många säger saker som jag vill resa nästa år. Eller jag planerar att ändra min karriär. Jag minns en situation på jobbet. Vi satt ihop på lunchrasten när en kollega plötsligt började prata om sina framtidsplaner. Verkligen? Vad berättade han? Han sa att han kanske vill flytta till ett annat land. Sen frågade han mig, och du? Vad vill du göra senare? Det är en mycket typisk fråga. Ja, och jag blev lite överraskad. Jag visste inte direkt hur jag skulle svara. Sådana frågor hör man verkligen ofta. Till exempel, vad ser du dig själv om 5 år? Eller vilka är dina mål? De här frågorna är inte så lätta att besvara, särskilt på ett främmande språk. Det stämmer. Men just därför är de så intressanta. När människor pratar om sin framtid berättar de ofta något mycket personligt. Alltså sina önskningar eller sina drömmar. Precis. Och sådana samtal hjälper människor att lära känna varandra bättre. Det stämmer. När någon talar om sina mål förstår man den personen mycket bättre. Absolut. Och just därför ska vi nu titta på de viktigaste orden som du behöver när du vill prata om din framtid och dina mål. Bra, Pernilla. Innan man kan prata om sin framtid behöver man några viktiga ord. Vill du tala om drömmar och mål finns det ord som används ofta på svenska. Det låter bra, för jag märker ofta att just de orden saknas. Jag vill prata om min framtid, men jag har inte alltid rätt uttryck. Då börjar vi med ett av de finaste orden. Dröm. Dröm känner jag lite. Det är väl något man verkligen önskar sig, eller? Precis. En dröm är något du verkligen vill ha. Ofta är det stort och ger dig mycket motivation. Till exempel en livsönskan. Alltså något som kanske ligger långt fram i tiden. Rätt. Du kan till exempel säga: min dröm är att resa runt hela världen en gång. Det låter väldigt fint. Eller en annan mening. Min dröm är att tala flytande svenska. Och det gillar jag. Det kan faktiskt vara min dröm. Mycket bra. Men nu kommer ett intressant ord. Mål. Det låter likt dröm. Vad är skillnaden? Bra fråga. En dröm är ofta stor och känslosam. Ett mål är oftast mer konkret och realistiskt. Alltså något man verkligen planerar att nå. Precis. Ett mål är något du arbetar aktivt mot. Då kan jag säga, mitt mål är att förbättra min svenska i år. Perfekt. Eller, mitt mål är att arbeta i Sverige. Jag förstår. En dröm är kanske en stor vision och ett mål är ett konkret steg. Exakt så kan man förklara det. Det hjälper mig mycket. Jag visste ofta inte vilket ord jag skulle använda. Det känner många som lär sig. Nu kommer nästa viktiga ord. Plan. Plan använder jag ibland, men jag är inte alltid säker hur. En plan beskriver hur du vill nå ditt mål. Alltså stegen du tänker ta framöver. Alltså en slags strategi. Precis. Du kan säga: jag har en plan för de kommande åren. Det låter väldigt strukturerat. Eller, min plan är att studera svenska lite varje dag. Och det är en mycket realistisk plan. Precis. Nu kommer vi till ett stort ord. Framtid. Framtid är helt enkelt allt som ännu ska komma, eller? Ja. Framtiden beskriver tiden som ligger framför oss. Alltså imorgon, nästa år eller till och med om 10 år. Rätt. Du kan säga: i framtiden vill jag bo i ett annat land. Det låter som en stor livsplan. Eller en enkel mening. Jag tänker mycket på min framtid.
Det gör jag faktiskt ibland. Många människor gör det. Vilket ord kommer härnäst? Nästa ord är hopp. Hopp låter väldigt känslosamt. Det stämmer. Hopp betyder att du önskar att något gott ska hända. Alltså något som kanske fortfarande är osäkert. Precis. Du kan säga, jag hoppas att jag snart kan prata bättre svenska. Det säger jag ofta. Eller, jag har hopp om att nå mina mål. Det låter väldigt motiverande. Ja. Och det leder oss direkt till nästa ord. Motivation. Motivation är väldigt viktigt när man lär sig. Absolut. Motivation är energin eller viljan att uppnå något. Alltså känslan som driver mig. Precis. Du kan säga, mitt mål ger mig motivation. Eller när jag ser framsteg får jag mer motivation. Perfekt sagt. Jag märker att de här orden är mycket användbara. Ja, och vi har ännu ett viktigt ord. Framgång. Framgång låter som ett positivt resultat. Rätt. Framgång betyder att du når ett mål. Till exempel vid ett prov. Precis. Eller på jobbet. Du kan säga, jag önskar dig mycket framgång. Det hör man verkligen ofta. Eller, min framgång ger mig lust att fortsätta lära. Det är en fin tanke. Nu kommer vi till ett lite svårare ord. Beslut. Det ordet är ibland svårt att uttala. Det tycker många. Beslut betyder att du väljer mellan olika möjligheter. Alltså när jag bestämmer mig för att göra något. Precis. Till exempel, jag har tagit beslutet att lära mig svenska. Det låter väldigt starkt. Eller, det var ett viktigt beslut i mitt liv. Det förstår jag väl. Och vårt sista ord är chans. Chans känner jag lite från engelskan. Ja. En chans är en möjlighet att nå något. Alltså ett tillfälle. Rätt. Till exempel, att lära sig svenska är en stor chans för min framtid. Det gillar jag mycket. Eller, jag vill ta vara på den här chansen. Jag märker nu att de här orden verkligen hjälper mig att tala om livet. Det är just poängen. Med de här orden kan du prata om drömmar, mål och framtidsplaner. Jag tror att våra lyssnare redan kan bilda egna meningar nu. Bra, Pernilla. Nu kommer vi till den viktigaste delen av avsnittet. Vi pratar om hur man talar på svenska om framtiden. Många elever tror att man behöver svår grammatik för det. I själva verket kan man säga mycket med några enkla strukturer. Det lugnar mig verkligen. Förr var jag ofta rädd för sådana samtal. Om någon frågade, vad vill du göra senare? Visste jag ungefär vad jag ville säga, men jag var osäker på hur jag skulle formulera meningen rätt. En av de viktigaste formerna är jag vill. Den använder man när man talar om önskningar eller mål. Du kan till exempel säga, jag vill förbättra min svenska. Eller du säger, jag vill senare arbeta utomlands. Man hör också ofta meningar som, jag vill bo i Sverige. Då kan jag säga, jag vill prata mer svenska eftersom jag vill känna mig säkrare i vardagen. Det är en mycket bra mening. Du kan också säga, jag vill lära mig lite svenska varje dag. Med den här strukturen kan du tala om många önskningar. Men jag hör också ofta meningen som börjar med jag ska. Jag är aldrig helt säker på när jag ska använda den. Bra fråga. Jag ska använder man ofta för saker man verkligen planerar eller förväntar sig. Det låter lite mer bestämt. Man kan till exempel säga, jag ska lära mig mer svenska nästa år. Eller, jag ska snart göra ett språktest.
Vissa säger också: jag ska i framtiden läsa fler böcker på svenska. Jag tror att jag börjar förstå skillnaden. När jag säger jag vill är det mer en önskan. När jag säger jag ska låter det mer som en plan. Precis. Båda formerna är mycket viktiga i vardagen. Du kan till exempel säga: jag ska studera med min svensk bok imorgon. Eller: jag ska lyssna på en svensk podcast ikväll. Det låter redan mycket naturligare när man hör några exempel. Just därför är exempel så viktiga. Nu tittar vi på en annan struktur. Ordet planera är också mycket hjälpsamt när man pratar om framtiden. Du kan säga: jag planerar en resa till Sverige. Eller: jag planerar att gå en svenska kurs nästa år. Många elever säger också: jag planerar att öva svenska varje dag. Då kan jag säga: jag planerar att titta på fler svenska filmer så att jag förstår språket bättre. Det är ett perfekt exempel. Du kan också säga: jag planerar att ha fler samtal på svenska. Jag märker nu att de här meningarna verkligen hjälper när man vill prata om sin framtid. Absolut. Nu tittar vi på en fjärde struktur. Många använder också meningen som börjar med jag tror att när de pratar om framtiden. Med den beskriver man sina förväntningar eller tankar. Du kan till exempel säga: jag tror att min svenska snart blir bättre. En annan mening är: jag tror att jag i framtiden kommer att resa mer. Vissa säger också: jag tror att jag kan nå mina mål. Då kan jag säga: jag tror att jag snart kommer att prata svenska mer flytande. Precis. Det är en mycket bra mening. Jag märker att de här strukturerna är väldigt flexibla. Det stämmer. Nu pratar vi om något annat som är mycket viktigt när man talar om framtiden. Tidsuttryck. När vi pratar om framtiden måste vi ofta säga när något ska hända. Ja, annars vet man inte om något händer imorgon eller om 10 år. Precis. Ett mycket vanligt tidsord är snart. Man kan till exempel säga: jag ska snart prata mer svenska. Eller: jag ska snart börja en svenska kurs. Snart låter som en nära framtid. Rätt. Ett annat ord är senare. Med det talar man om en lite mer avlägsen framtid. Till exempel: senare vill jag kanske bo utomlands. Eller: senare vill jag starta ett eget företag. Det låter redan som stora livsplaner. Precis. Sen finns det också konkreta tidsuttryck som nästa år. Många säger till exempel: nästa år vill jag göra ett språktest. En annan mening är: nästa år ska jag prata mer svenska. Vissa säger också: nästa år planerar jag en resa till Sverige. De här tidsuttrycken gör meningarna mycket tydligare. Absolut. Ett annat typiskt tidsuttryck är om 5 år. Den frågan hör man ofta i samtal om karriär eller personliga mål. Många frågar: vad ser du dig själv om 5 år? Den frågan gör mig alltid lite nervös. Det är helt normalt. Men du kan svara mycket enkelt. Du kan till exempel säga: om 5 år vill jag prata svenska flytande. En annan mening är: om 5 år ska jag kanske arbeta utomlands. Vissa säger också: om 5 år ser jag mig själv på ett internationellt företag. Jag tror att våra lyssnare redan kan bilda egna framtidsmeningar nu. Det är precis målet. Man behöver bara några enkla byggstenar. Alltså, jag vill, jag ska, jag planerar och jag tror. Rätt. Med de här 4 strukturerna kan man prata mycket bra om sin framtid. Jag testar några fler exempel. Jag kan säga: jag vill förbättra min svenska. Sedan kanske: jag planerar att prata lite svenska varje dag. Och en annan mening är: jag tror att min svenska snart blir bättre.
Till sist kan jag säga, om 5 år ska jag prata svenska flytande. Det är perfekta exempel. Älskade lyssnare, nu är det er tur. Tänk en stund på er framtid. Kanske vill ni resa, kanske vill ni arbeta i ett annat land eller kanske vill ni helt enkelt tala bättre svenska. Försök att skapa en enkel mening. Ni kan till exempel säga: jag vill prata svenska flytande. Eller: jag planerar att lära mig mer svenska. Några av er kanske också säger: jag ska öva lite varje dag. Med sådana enkla meningar kan ni redan prata mycket bra om er framtid. Pernilla, innan vi fortsätter med mål och framtid vill jag ta upp ett annat ämne. När människor lär sig ett språk tänker de ofta på sina drömmar. Men samtidigt finns det också tvivel. Ja, det känner jag väl igen. När jag lärde mig svenska hade jag många stunder av osäkerhet. Ibland tänkte jag verkligen, min svenska blir aldrig bra. Det är en känsla som många elever känner igen. Särskilt i början. Jag minns en situation i min första svenska kurs. Vi skulle prata om vår framtid. Alla sa meningar som jag vill arbeta i Sverige eller jag ska snart prata bättre svenska. Och jag satt där och tänkte, jag kan inte säga det ordentligt än. Det kan vara mycket frustrerande. Ja, jag frågade mig, hur länge tar det innan jag verkligen kan prata flytande? Många elever ställer sig just den frågan. Och ibland kommer tvivel. Man tänker kanske: min svenska är inte bra nog. Eller: jag gör för många fel. Precis. Jag har ofta tänkt, jag gör alltid fel när jag pratar. Det är en mycket typisk tanke. Många säger i sådana stunder: ibland tvivlar jag. Det är ett bra ord. Tvivla betyder alltså att man är osäker. Precis. Man är inte säker på om man klarar det. Jag tror att jag har tänkt meningen många gånger. Ibland tvivlar jag på min svenska. Det är helt normalt. Att lära sig ett nytt språk är inte alltid lätt. Ja. Ibland känns det verkligen svårt. I sådana stunder kan man till exempel säga: det är inte alltid lätt. Det stämmer. Lärande tar tid. Precis. Framsteg sker ofta långsamt. Ibland märker man dem först efter veckor eller månader. Jag minns ett ögonblick som motiverade mig mycket. Jag förstod plötsligt ett samtal i mataffären. Det är en fantastisk känsla. Ja. I det ögonblicket så tänkte jag, kanske blir min svenska ändå bättre. Just sådana stunder är mycket viktiga. De visar att framsteg sker. Ändå finns det dagar då jag känner mig mindre motiverad. Det är också normalt. Alla tappar motivationen ibland. Då tänker jag ibland, idag har jag ingen lust att studera. I sådana stunder hjälper en enkel tanke, men jag ger inte upp. Det är en väldigt stark mening. Ja, många framgångsrika elever säger just det. De säger: det är svårt, men jag ger inte upp. Det påminner mig om varför jag ville lära mig svenska från början. Precis. När man minns sina mål får man ofta ny motivation. Mitt mål är fortfarande att tala svenska flytande. Och det är ett mycket bra mål. Jag tror att många av våra lyssnare känner igen de här känslorna. Det är jag säker på. Kära lyssnare, om ni ibland tänker: min svenska blir aldrig bra, då är ni inte ensamma. Många som lär sig har de här tankarna. Viktigt är att ni minns: framsteg tar tid. Och varje litet steg räknas. Precis. Man kan säga: det är inte alltid lätt, men jag ger inte upp. Det är kanske en av de viktigaste meningarna när man lär sig språk. Absolut.
Och just med den inställningen kan man nå sina mål. Bra, Pernilla. Efter att vi har pratat om drömmar, mål och tvivel gör vi nu något praktiskt. Vi spelar ett litet rollspel. Och det är bra. Då hör våra lyssnare hur ett sånt samtal låter i verkligheten. Precis. Tänk att vi träffas igen efter lång tid och pratar om våra planer för framtiden. Alltså ett helt vanligt samtal mellan vänner. Precis. Då börjar vi. Per, jag har en fråga. Vilka är dina mål för i år? En bra fråga. Mitt mål i år är att resa mer. Jag planerar en längre resa till Spanien. Det låter spännande. Hur länge vill du stanna där? Jag vill stanna ungefär 2 månader. Jag vill lära mig språket bättre och lära känna kulturen. 2 månader är en bra tid. Jag tror att du kommer att lära dig mycket då. Det hoppas jag också. Och du, Pernilla? Har du också planer för i år? Ja, jag har några mål. Mitt största mål är att förbättra min svenska mycket. Det är ett mycket bra mål. Hur vill du nå det? Jag har en plan. Jag vill prata svenska minst 20 minuter varje dag. Jag vill också läsa fler böcker på svenska. Det låter som en bra plan. Tror du att du kommer att nå målet? Ja, det tror jag. Det blir inte alltid lätt, men jag vill inte ge upp. Det är en mycket bra inställning. Dessutom har jag en liten dröm. Verkligen? Vilken? Jag vill resa till Island nästa år. Det är en härlig idé. Hur länge vill du stanna där? Kanske en månad. Jag vill se naturen och självklart prata med människor. Det kommer säkert att hjälpa dig. Om du pratar engelska varje dag blir din engelska snabbt bättre. Det hoppas jag också. Jag tror att den här resan blir en stor chans för mig. Det är jag övertygad om. Och kanske träffar jag också nya vänner. Det händer ofta när man reser. Jag tycker att sådana samtal om framtidsplaner är väldigt intressanta. Absolut. När människor pratar om sina mål lär man känna dem bättre. Och man ser vad som är viktigt för dem i livet. Innan vi avslutar vill jag ge er några små tips. De är enkla men kan verkligen hjälpa er att prata bättre om er framtid på svenska. Jag älskar praktiska tips. De kan man prova direkt. Tips 1 är: skriv ner dina mål på svenska. Ta ett litet block och skriv enkla meningar som mitt mål är att tala svenska flytande. Eller jag vill göra ett språktest nästa år. Och det tycker jag är en väldigt bra idé. När man skriver ner sina mål tänker man automatiskt mer på dem. Precis. Tips 2 är: säg en framtidsmening högt varje dag. Du kan till exempel säga på morgonen: idag ska jag studera svenska i 10 minuter. Det gillar jag. Det blir som en liten daglig motivation. Tips 3 är: säg dina visioner högt. Säg till exempel: om 5 år ska jag tala svenska flytande. Det låter väldigt motiverande. Och sista tipset är: fira små framsteg. Om du märker att du kan en ny mening eller förstår ett samtal bättre, var stolt över dig själv. Det hjälper mig verkligen. Jag försöker ofta se mina små framsteg medvetet. Det ger mig ny motivation att fortsätta lära. Nu gör vi en liten övning. Kära lyssnare, lyssna noga. Jag säger nu några enkla meningar om mål och framtid. Efteråt kan ni säga dem högt. Ja, var med på riktigt. Även om du lyssnar ensam just nu. Att tala högt hjälper hjärnan mycket när du lär dig. Den första meningen är: mitt mål är att prata bättre svenska.
Säg meningen högt nu. Försök att säga den långsamt och tydligt. Jag säger meningen en gång till. Mitt mål är att prata bättre svenska. Upprepa meningen en andra gång. Nästa mening är: jag vill arbeta i Sverige. Säg också den meningen högt. En gång till. Jag vill arbeta i Sverige. Upprepa meningen ännu en gång. Nu kommer den tredje meningen. Jag ska öva svenska varje dag. Försök att säga meningen klart och lugnt. Jag säger den en gång till. Jag ska öva svenska varje dag. Mycket bra. Säg den högt en gång till. Om du vill kan du pausa podden en stund och upprepa alla meningar igen. Ju oftare du säger sådana meningar högt, desto naturligare känns svenska för dig. Bra Pernilla, nu är vi vid slutet av dagens avsnitt. Idag har vi lärt hur man på svenska pratar om framtid, drömmar och mål. Vi har sett att man inte behöver svår grammatik för det. Med enkla strukturer som jag vill, jag ska, jag planerar och jag tror kan man säga mycket. Precis. Vi har också lärt många viktiga ord, till exempel dröm, mål, plan, hopp, motivation och chans. Vi har också sagt att det är helt normalt att tvivla när man lär sig. Många tänker ibland, min svenska blir aldrig bra. Viktigt är ändå att man fortsätter. Ja, och små steg gör verkligen stor skillnad. Om du varje dag talar, lyssnar eller läser lite svenska kommer du snart att se stora framsteg. Vi hoppas att avsnittet hjälpt dig och att du nu vågar prata om framtiden på svenska. Nu är vi nyfikna på er. Vilka är era mål? Vill ni tala svenska flytande? Vill ni arbeta i Sverige eller kanske resa? Skriv gärna era mål i kommentarerna. Vi läser era meddelanden med stor glädje. Vi har också en liten fråga till er. Precis. Många av er lär med våra videor så vi funderar på att starta en liten svenskkurs. En community där vi lär tillsammans, pratar ihop och peppar varandra. Om ni är intresserade, skriv det gärna i kommentarerna. Då vet vi om ni önskar något sådant. Tack så mycket för att ni lyssnade idag igen. Vi blir jätteglada om ni är med nästa gång också. Lycka till med svenskan och vi hörs i nästa avsnitt. Hej då!